Det här är bilder på Kalle Björklund på utslaget, första hålet i Falsterbo. Kolla nu noga på den här svängen. Eller snarare på träffen kanske jag ska säga. Oslagbart slag man väl säga. Vi har med oss den eminente golfaren nu, Kalle Björklund. Du måste ju ändå vara glad att en sån här speciell stund blev förevigad, eller hur? Absolut. Jag var inte riktigt säker på om han filmade eller inte. Men det brukar bli så första slaget att det hamnar på film. Och nu blir det ju, ja, som ni ser, inte så bra. Men du berättade om det här slaget, för det ser ut som du vet vad du gör i alla fall. Du har rätt bra handikapp har jag förstått. Vi hade lite otur. Vi fick ju spela, eller vi bokade tid på den här fina banan. Och så tog det lite längre tid att köra och det var vägarbete och grejer, så vi var ju framme 10 minuter innan vi skulle gå ut. Så det var 2 puttar sen upp på 10 och så hade jag varit på semester. Så jag har inte svingat på ganska många dagar, som man kanske ser. Mm. Och man hör ju liksom att det fnittras ju till och med innan du slår ut. Det är ju inte precis knäpptyst. Nej, de är inte alltid så snälla de här grabbarna. Utan det... Det är en hård jargong. Men du berätta, det är inte, jag antar att det inte varje dag som liksom bollen, utslaget hamnar bakom dig på det sättet, eller? Nej, det är ju ofta så om man kommer in en damtid så får man bjuda de andra på öl. Och jag vet inte om det finns någon regel för vad som händer om man hamnar bakom herrtid. Det har jag nog aldrig gjort tidigare. Det är väldigt synd att klippet slutar här och att man inte får se din min efterslaget. Beskriv hur du kände dig där. Jag är nog ganska chockad. Jag hängde inte riktigt med på vad som hände. Och framförallt, den är ju bara några centimeter ifrån att gå rakt igenom en ruta där. Så det hade ju varit en tung start att gå in och se att man slog sönder ett fönster. Ja, och dessutom, det skulle kunna stå någon där. Det är ju rätt bra hastighet på den här bollen. Ja, det är också. Mm. Och hur gick rundan efter den här starten då? Det blev några överpar. Tack och lov så hade vi en mulligan. Så det här slaget behövde jag inte räkna med.